Skulle du kunna sätta ditt liv på paus? För att jobba 6 dagar i veckan i 8 månader. Tacka ja till alla jobbtillfällen. Jobba timme efter timme. Alla tider på dygnet. För att kunna göra det du älskar. Jag, Love Andersson och min goda vän Jonas Tolgren har valt att göra detta. Nu börjar årets projekt. Och det är att visa en liten annan del av det vi älskar. Snowboard. På grund av dåliga snöläget i början på vintern tog jag och Jonas beslutet att bosätta oss i en husbil för att börja vår långa jakt efter snön. Vad är vi nu då? Skellefteå. Tanka. Tredje gången på den här linjen. Vad är vi på väg då? Till Kiruna. Eller vi är på väg till snön egentligen. Ja. Men den finns ju där uppe så. Det är ju lite på väg. När folk har ordet snowboard så tänker nog många på stora fjäll med mycket snö på. Och det är ju där snowboarden föddes och verkligen är hemma i allra högsta grad. Men vi vill ta vår snowboardåkning, inte städerna. Finns det föremål i städerna som tilltalar oss att åka snowboard på? Det som tilltalar, det är väldigt individuellt. Det kan vara allt möjligt. En vägg, ett trappräcke eller en liten soptunna. Det är bara din egen kreativitet som sätter stopp. Snowboard för mig och Jonas, det är ingenting vi gör 1-2 veckor om året, utan det är vår livsstil. Det finns där i våra tankar året runt. Men du, visst är den här parken där det var en större C-rail förut va? Jo, precis. De har ju byggt om här nu. Jävlar. Jo, men där ser jag. Nu ser jag. Fan vad... Jo, just det. När vi var här för någon säsong sen så var det ju... var det ju bitar bara. Ja, precis. Coolt. Ja, den... ah, jävlar. Nu är det ju som två elbows istället. Ja. Istället för... Det ser... Jäklar. Riktigt gnarligt ut. Boom, bara boom. Vad ser du för konsekvenser här? Nej, alltså det är ju... Alltså så här spontant, det är den där bänken och den andra railen. För ja. Alltså som här... Så om du åker rakt... Om du åker av för tidigt på insidan så är det rakt in den andra railen som det blir. Ja. Medan om du kör på... Tar du... Poppar upp på utsidan så kommer du som... Kan du banka in i bänken där nere. Jag vet inte.
shit, alltså det. Jag tror den är fullt möjlig. Ja, vad bra. Det är nog en riktig. Det tar nog några försök att och sätta den. Här ser ju helt sjukt. Helt, alltså det här är ju typ 25 grader. Bara, bet, bet. Vilken jävla raid. Men det här kan bli riktigt kul. Många steg är det. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 44 steg och ett soldäck. Ja. Fan. Det är en beast. Inte tråkigt. Men alltså, vilken sväng. 1, 2, 3, 4, 5. Breakdown, baby. På taket. Ja, jag kommer testa det. Ja. Ja, shit. Om inget drastiskt händer in. Nej, och med en bit. Holy fuck. Nej, det är bara att köra. Ja, jag med. Ska vi köra på... Vi droppar på tre. Okej. Är de här dur? Ja. 1, 2, 3. Yeah, man! Sjukt bra! Perfekt! Alltså det var ju perfekt fart! Jävla stoka! Fan, det funkar! Det är som fan! Oj, oj. Jag åker street snowboardåkning för att söka nya utmaningar. Och just för att man kan vara så kreativ i sitt snowboardåkande. Och när man väl får en vision om ett trick som man kanske aldrig har testat förut. Och när man sätter det där tricket så är det den bästa känslan som finns. 2, 3, drop! Yes!
strax efter 10. Vi är klara med första spottet på ytterligare. Laura går för spott nummer 2. Det är tur måste ut. Jävlar alltså. Men det såg bra ut. Här är bara lite mycket fart i andra kinken. Var skrev jag? Längst ner. Du var på railen hela tiden. Satan vad fort det går. Man är inte beredd på att det ska... Få som fart, nej. Nej. Ja, men jag testar igen. Ja. Lite ivrig. Du var sådär
skulle göra. Jag var bara lite ivrig. Checka upp. Ja, men jag testar igen. Ja. Yeah! Jag förstår det. Jag förstår det. Jag förstår det verkligen. En sån här grej och du slammar så hårt för bara så kort tid sen. Fan vad tråkigt. Men alltså mitt psyke pallar inte den här gången. Nej. Jag pallar inte att lippa en gång till. Jag blev livrädd för den. Jag förstår. Jag brukar inte bli så här jävla rädd för någonting. Nej, jag förstår. Eller... jag ser bara klonket nu. Bara klonket. Jag kommer känna mig så dålig när jag inte gör det en gång till nu. Nej, men alltså jag tycker det är helt rätt och... du kommer klonka igen om du tänker sådär. Du men kommer... det jag känner såhär mitt psyke nu, vad ger det mig att försöka igen och klonka en gång till? Alltså vad ger det mig i livet typ? Så har jag börjat tänka. Alltså om jag gör illa mig nu så att jag inte kan åka nu mer imorgon typ. Ja. Jag brukar alltså... fan, vad hänt med mitt psyke? Ibland så går det inte som det är tänkt. Hur väl än man planerat och försöker ta bort de här riskerna som finns vid varje spot. Utan man tar slams ändå och kan dra på sig skador. Och det tar väldigt hårt på en. Men jag tror folk inte tänker på hur psykiskt det också är. Som för mig så måste jag övertyga mig själv vid varje spot. Att jag verkligen kan klara av det här tricket som jag vill göra. Nervous breakdown. Motherfucker. För jag vet innerst inne också vad som kan gå fel om det gör det. Och jag har en viss rädsla för det. Och ibland då blir den där rädslan för stor helt enkelt. Och jag vågar inte göra tricket jag vill. Och det är som besvikelse när man får åka därifrån utan att sätta tricket man egentligen ville. Men som tur då har man ju crewet som är där och stöttar och supporten. Och man tar sig an de här motgångarna som blir under en vinter tillsammans. Vad fan händer grabbar? Det var problem med strömmen. Så här lite gött. Är det ett krig? Gäller det husbilslivet just nu, Jonas? Ja, fan. Jag tycker sånt där är kul. Ja. När det jävlas lite. Klockan 4 om morgonen. Kallt som fan ute. Ingen ström och ingen varma. Så då kör vi till med aggregat. Våra trotjänare. Ja. Som tjänar oss dygnet runt. Får inte ens vila på nätterna. Han startar. Kallt. Vi har ström. Vi överlever natten. Nu är strömmen på. Ja, på inifrån. Ja, man ser på bryt. Nu kanske man ska släcka allt onödigt. Ska du ha något först? Nej, testa. Kör. Nej. Aggregatet klarar inte det här. Det är ju batteri. Det här är nog ute nu. Jag går ut och tänder igen. Ja. Yeah. Det är bara att ta in på hotell. Jävla helvete. Att man aldrig ska... eller så här är det ju. Det är ingenting att göra åt. Vi ser vad vi där har vi den.
Se vad boysen säger. Nu då? Nu. Nu funkar det. Funkar det? Ja, men så, har vi värme? Coolt. Vi får inte använda någon onödig energi nu. Ska vi plocka ihop innan vi lägger oss eller? Ny dag, ny morgon, nya möjligheter. Inför dagens spot då. Alltså det ska bli sjukt kul. Är det kul? Få lite luft under snowboarden. Det är gott. Lite luft under och sol över. Det ska bli klar idag. Jag vill göra så här, men jag vet inte hur det ska gå. Det känns som en sån här park-feature. Det var insane. Men det känns jävligt roligt. Lite sketch tycker jag. Med farten och sådär. Det ska kännas. Jag tycker det ska bli roligt. Vilja pulsa hela dagen. Anton ringer mig en kväll och berättar att han har hittat ett nytt spot som han är riktigt sugen på att prova. Han berättar lite snabbt från telefonen att det är ett tak som man kan droppa ner till en parkering på. Och han säger att det är relativt stort. Men han tror att det kommer funka. Så ja, jag tycker det låter sjukt bra. Så vi ser till att allihopa i crewet möts upp nästa dag för att kunna hjälpa honom. Men väl på plats så tycker väl i alla fall jag att det är mer än relativt stort gapet som man har tittat ut. Utan det är ju riktigt stort. Men Anton är ju peppad på att prova. Han tror verkligen på idén. Så vi konkar upp den där vinchen på hustaket. Och det här är ju på vårkanten. Så han skrapar ihop den lilla snö som är uppe på taket där. För att göra ett smalt sketch inrun. Allt känns så sketch och så toksaltande. För att bara kunna maximera ut farten. Och ja, jag var riktigt nervös där när jag stod bakom kameran för att fånga hela grejen på film. Yeah, dude! Det finns inget rätt eller fel när det kommer till snowboard. Möjligheterna är oändliga. Det här är hur vi åker snowboard. Hur vi utmanar oss själva. Inspirerar och inspireras av varandra. Ett sätt att få utlopp för vår kreativitet. Men också
ett sätt att umgås och ha roligt. Detta var vad vi slet för i höstas. Säsongen har minst sagt varit händelserik och gett oss mycket erfarenhet. Men inte alltid varit en dans på rosor. Men genom stödet och hjälpen av varandra så har vi tagit oss igenom allt. Nu är vi laddade och motiverade för en ny säsong med nya utmaningar. Att få känna lite frihet igen. Frihet, det är vad man gör. Safe, man. Ja. Det känns bra. Jag vet att det kommer att funka.